Hej och välkommen till del 3 i den här genomgången om mänskliga rättigheter och demokrati. Jag tänkte att jag ska bara visa lite kort, ursäkta att det bläddrar lite nu här då. Hur mycket som är kvar så vi får en liten överblick. Vi var alltså här, krigets lagar ska vi titta lite på och vi ska gå vidare lite till styrelseskick. Så det är inte mycket kvar. Och nu hoppas jag till slut att jag fått ordning på ljudet så att det inte blir varken för lågt och brusigt eller för högt så att det skorrar lite och ja, svårt. Okej. Vi ska också titta på något som heter den internationella humanitära rätten och sådana bitar det ingår i ämnet. Lite komplext detta. Så vi läser och lyssnar. Traditionellt har krigets lagar också indelats i Genève och Haagregler. De har en historia. Genève-reglerna består av olika röda korskonventioner som antagits i Genève och successivt ersätt sina föregångare allt sedan 1864. Skyddande huvudgrupp är sårade och sjuka soldater, skeppsbrutna, krigsfångar och civila, säger ne.se. Och allt kommer från 1800-talet som ni ser. 1907 också. Haagreglernas ursprung är de två fredskonferenserna som 1809 och 1907 hölls i den nederländska huvudstaden Haag. Då. Dessa regler innehåller restriktioner för själva krigsföringen. Det vill säga soldaternas beteende mot varandra på slagfältet, combat law, och restriktionerna eller förbuden avser såväl stridsmedel, vapen som stridsmetoder, taktik. Således förbjöds 1899 användning av dum-dum-kulor, sådana som exploderar vid utgången. Det blir väldigt stora, hemska sår, litet ingångshål och sen så splittras kulan i kroppen och sen blir en stor utgångshål och man blöder ut väldigt fort. Och 1907 alla vapen som förorsakar onödigt lidande då, säger ne.se. Och så det handlar om att kriget som är fruktansvärt som det är, det ska inte vara värre än det behöver vara. Och vi ska titta lite mer på det här och då kan vi titta lite på vad det innebär genom att titta på Svenska Försvarsmaktens soldatregler. Där får man en idé om, det är förenklat då, så vi kan förstå de här Haagkonventionerna och Genèvekonventionerna och Haagreglerna. Ja, lite komplext. Bekämpa endast fiendes kombatanter och mål av militär betydelse. Så man ska inte skjuta mot civila, mot bostadsområden, utan man ska skjuta mot militära ställningar då. Vi ser ju Ryssland nu misstänkta för krigsbrott för att man har i Ukraina just skjutit mot sjukhus och teatrar och sädesmagasin, hamnar, sånt som möjligen bortsett från hamnar då, sånt som egentligen inte är av militär betydelse. Så det är krigsbrott. Så säger man också, vålla inte onödigt lidande eller större skada än som behövs. En fiende, bekämpa inte en fiende som är försatt ur stridbart skick. Så har man skadat någon så att den ligger på marken, ska man inte gå fram och döda den, utan den får vara ska få vård faktiskt. Och krigsfångar ska man behandla väl. Som det står här, behandla sårade, sjuka och skeppsbrutna lika oberoende om de tillhör våra styrkor, fienden eller civilbefolkningen. Och så står det här också, respektera och skydda civilbefolkningen. Plundring är förbjuden då. Vi har ju sett då att ryska styrkor har behandlat
civila förskräckligt, skjutit dem, dödat dem, som det står, urskillningslöst. Och, så det är flera krigsbrott i som ryssar förmodligen har gjort i Ukraina. Och så ska man vara särskilt försiktig då med föremål som har särskilda folkrättsliga kännetecken, Röda korset. Det Röda korset helt enkelt då. Ja, det var ja, så här, särskilda bestämmelser för luftkriget kan man se som en liten parentes, att det är förbjudet att beskjuta den som räddas med fallskärm, men den som kommer med fallskärmstrupp, alltså med vapen och fallskärm, får man bekämpa även i själva hoppet då. Mänskliga rättigheter och krångel kan man väl säga. Ja, hur mycket, och då borde jag ha tagit med koranbränningen naturligtvis, för att vi har ju det här yttrandefrihet, men det har ju funnits andra saker som har skapat upp rörelse. Till exempel Jesus som framställs som homosexuell i sådana sammanhang som ni ser i den här fotoutställningen då, som blev väldigt känd och uppmärksammad för länge sedan. Där var det nog många kristna som kände, är inte över gränsen nu liksom. Lars Vilks som har tecknat profeten Mohammed som rondellhund, är det yttrandefrihet eller kränkande av något slag liksom? Förut hade vi hädelselagar, det har vi inte längre. Men vad är det för någonting? Liksom, har man gått över gränsen eller inte då? Är det religionskritik som är helt okej? Eller är det någonting annat? Nordiska motståndsrörelsen, här ser vi på bild, och om man får kalla dem för nazister då, så använder de yttrandefriheten, men för att egentligen ta bort den sen då, antar jag, och ta bort demokratin. Det blir lite konstigt. Ska en demokrati tillåta antidemokratiska yttringar liksom, eftersom det riskerar demokratin på något sätt om den får fart? Religiös slakt. Vad står först? Det är ju kosher och halal då. Kosher är judisk religiös slakt och halal handlar ju lite om muslimsk slakt, och då ska det vara, ska följa regler då som är respektive kosher och halal. Vad står högst, religionsfrihet eller djurskyddet liksom? Mänskliga rättigheter som krock här på lite olika sätt. Och slöjan som har, ja, vad är det liksom? Är det religionsfrihet att bära slöja, eller är det ett problem med jämställdhet och kvinnors rättigheter då? Begränsas kvinnor när de tvingas att bära slöja? Kan man ju fundera på. Och just det här tvingande, då känns det ju ganska självklart. Men när är det inte, hur kan man veta att det inte en kvinna tvingats bära slöja eller inte då? Ska man då av omsorg om kvinnor och kvinnors frihet förbjuda slöja då i ett land? Eller har man då kränkt deras religionsfrihet liksom? Ja, Och så finns ju olika former av slöja också. Så en del döljer bara håret, en del slöjor de ska hälla då. Kanske döljer hela ansiktet, allt utom, ja, till och med döljer burkan då, döljer till och med ögonen då. Så var går gränsen? Svårt kan det vara. Och apropå begränsade friheter och rättigheter, så om demokratin har en sockerkaka, så tänkte jag då att diktaturen också kanske har ett slags recept då. Och då tänkte jag, då hade jag en bild på en kladdkaka. Det kanske inte var så bra. Många tycker kladdkaka är godare än sockerkaka, men i alla fall. Ja,
Då har man listat lite olika saker som kanske ger tecken på vad som är ett vad som är en tecken på en diktatur. Politiska ofriheter. Och då tänker man sig kanske, ja, så många olika saker. Men till exempel brist på fri opinionsbildning. Allt det som ingår i demokrati, där ser man brister då. Bristande fri och rättigheter, ja. Begränsad tillgång till internet, internationell media eller övervakad användning av internet till exempel, och begränsning av sökord på olika sätt. Och jag ber om ursäkt för det lite vida begreppet politiska ofrihet. Jag har ju snott den här texten från någonstans ifrån, och ja, diktaturens kladdkaka, lite grumlig tycker jag. Men det är väl allt det som brister när vi tittar på receptet för demokrati. Och när det gäller övervakning, är vi fria från övervakning? Och hur är det när vi godkänner appar på mobilen? Vad kommer med då? Kan man fundera på, även om vi tillhör den fria västvärlden liksom i Sverige. Orkar man läsa allt som står när man godkänner en app eller accepterar ett program man installerar på datorn? Olika statsskick. Nu kommer vi till slutet på presentationen och jag ska bara visa lite olika statsskick. Demokrati som form kan ju vara lite olika. Och då har vi som sagt monarki som vi har i Sverige då med kung Carl den 16 Gustav och drottning Silvia. Eller så kan man ha republik och då har man ju en president. Monarki då är statschefen då som är titeln eller funktionen i ett land då. Statschefen ärver titeln och republiken, presidenten, väljs till titeln. Om monarkier, då kan man ge exempel. Ja, i Storbritannien har vi inte längre Elisabeth den andra, utan nu har vi ju sen hon dog, hennes son. Och vi har kejsar Akihito i Japan, om man fortfarande lever. Ursäkta, här känner jag plötsligt att tiden har gått ifrån den här presentationen lite kort. Sheikh Hamad bin Ilaf Al-Thani i Qatar. Och de flesta av de här monarkerna har ju symbolisk makt, men och särskilt vår egen kung har mycket representationsmakt så att säga, men i övrigt ingen politisk makt. Och så i vår typ av monarki så är det statsministern och ja, möjligen då talmannen då som har makt, och parlamentet naturligtvis och regeringen som helhet. Där finns den politiska makten och våra folkvalda. Men det finns i Qatar så har ju sheiken som är motsvarat till kungen då makt. Så. Och i Japan vet jag inte. Vi har republiker. Vi har USA, Frankrike, Finland, Island. Där väljer man ju president. Och direktval. Presidentval. I Tyskland och Österrike kan presidenten väljas av parlamentet, och Island har presidenten mycket liten makt, men USA och Frankrike har ju presidenten mycket större makt. Så det kan se olika ut med monarki eller republik, men också de här typerna av statsskicken kan också se olika ut inbördes. Så formen för demokrati är olika. Vi kan ha parlamentarism eller presidentstyre. Då parlamentarismen, då är det ju statsministern och regeringen som styr. Statsministern och regeringen som styr. Och det är liksom riksdagen som bestämmer lagarna. Presidentet, då är det han som styr. Och man måste ju ha, i USA måste man ha kongressen,
med sig för att få igenom lagarna liksom. Precis som statsministern måste ha med sig riksdagen för att kunna styra Sverige. Ja, där var det slut. Och samhällskunskap är väldigt, väldigt spännande. Okej. Okay. Slut för idag. Tack för idag.